ABBA gastronomi, senapssill, silverlök, pärlök, lingon, tomatsill, hyvlad bläckselleri, tomater och lite fint hackad gräslök. Currysill, ABBA gastronomi, tärnat äpple, tunt hyvlad schalottenlök, lite ärtskott och krass. Och se till att det blir er egen touch på det. Man kommer att spara massvis med tid om man använder de här färdiga sillarna. Och man kan fortfarande sätta sin egen prägel. Färdig sill är jävligt gott också.